a production of ChristianSchon.com. Jag ska göra en liten intervju här, det går bra va? Ja, då sitter vi här med Magnus Johansson som är låtskrivare och trumpetexpert. Jag hälsar dig hjärtligt välkommen då. Tack så mycket. Tackar. Ja, hur kom ni in på egentligen det här med att det blev trumpet? Drog igång egentligen det hela. Vad var det som spårade att hitta en trumpet? Det var faktiskt, jag satt och lyssnade på radio när jag var 5 år. Och så hörde jag någonting som jag tyckte lät helt fantastiskt. Och jag visste ju inte vad det var som lät. Men då gick jag till mamma och pappa och så frågade jag om vad är det som låter så fint i radion. Ja, det är en herre som heter Arne Lambert som spelar på en trumpet. Alltså trumpet. Ja, det visste jag inte vad det var. Jag visste inte vad trumpet var. Så jag frågade, vad är en trumpet? Ja, det är något, det är ett instrument som man spelar på. Ja, då vill jag ha en sån. Så jag tjatade jättemycket på dem att jag vill ha en trumpet efter det. Och de tröttnade ju efter ett tag. Så jag fick en trumpet. Fast det var en plasttrumpet. En sån där som låter bara man blåser i den. Så det förstod jag ju då att det var ju inte en sån här trumpet som Arne Lambert hade spelat på så fint i radion. Så det genomskådade jag, så jag sa att det här är nog inte riktigt, jag vill ha en riktig trumpet. Jag hade väl listat ut att det fanns något som var riktig trumpet då. Ja, jag tjatade och tjatade och tjatade i alla fall. Och när jag fyllde 6 år så fick jag min första trumpet. Så det var på den vägen det. Och det roliga är att jag har kvar den trumpeten, så jag spelade ibland på den. Det är jätteroligt. Så jag har alltid varit fascinerad av trumpetens klang, och den kan vara olika, den kan vara glad, den kan vara ledsen, och man kan spela högt och man kan spela lågt och man kan spela svagt och man kan spela starkt, och man behöver ingen elektricitet för att det ska låta, och så det är ganska fräckt instrument på det viset tycker jag. Ja, alltså, 6 år, det ska man säga. Ja, det var... Ja, jag älskade det. Jag kommer ihåg att jag fick ljud direkt. Jag fick det när jag låg i sängen. Och när jag packade upp trumpeten så lyckades jag få ljud i den. Och jag tyckte det var jätteroligt. Och jag spelade hela tiden. Och då fick jag faktiskt lektioner direkt av en herre som spelar bastuba på filharmonin i Göteborg. Och han var en väldigt trevlig herre. Så jag lärde mig att spela till min systers student här, studentsången. Och jag har bilder på det när jag sitter på min brors axlar och spelar. Det är lite festligt. Och sen hörde han det bara på. Det var en liten period som inte trumpeten var så fräck. För då när Beatles och Rolling Stones och det här lite rock'n'roll eller poppen kom in mera, så var det inte så fräckt att gå med den här trumpetväskan över skolgården längre. Så, men jag fortsatte att spela trumpet. Det var ett litet, där fick jag lite så att jag inte skulle spela trumpet, men jag fortsatte. Och sen så fick jag när jag var 15 år, när jag fick moped och bara träffa tjejer och sådär då. Men jag fortsatte även då. Och det är jag ju glad för nu. Verkligen, så jag brukar säga det till unga trumpetare att de ska fortsätta att spela även om de ibland möter lite motgångar. För det är väldigt roligt när man blir äldre och kunna spela ett instrument.
så att det blir roligare och roligare ju äldre man blir. I alla fall så blir det så för mig. Det är fantastiskt att du spelar trumpet innan du kunde läsa och skriva liksom och räkna. Jajamensan. Jag lärde mig noter innan jag kunde bokstäver. Det är ganska nytt. Ja, det är roligt. Det har inte jag tänkt. Jag har faktiskt inte tänkt på det, men det stämmer ju faktiskt. Ja. Nej, jag lärde mig noter för jag kunde skriva. Det var ju, så är det. Ja, det är uthållighet. Det är det. Det är det. Och jag har gått på kommunala musikskolan som jag tycker är toppen och som jag inte vill att man ska lägga ner, utan tvärtom starta mer kommunala musikskolor, för att det är väldigt roligt och med gemenskapen, och man kanske ut och reser och åker ner till vänorter ute i Europa och man får uppleva mycket roliga saker med musik. Och så är det väldigt roligt att spela, det är ju det. Mm. 15 då, efter det så skulle jag, ja 16 slutade jag ju nian. Och då ska man ju gå gymnasium egentligen. Men jag tog lite privatlektioner av en lärare som sa att prova att söka in på musikhögskolan direkt. Så då gjorde jag det. Så jag sökte till Göteborg på musikhögskolan och så kom jag kom in där. Och egentligen skulle man ju inte få gå där. Jag tror man måste gå gymnasiet först innan man får gå högskolan. Men jag fick i alla fall gå, så jag kom in på musikhögskolan när jag var 17 år, 16-17 år. I Göteborg. Och gick där och jag hade väl fått smak på livet, det goda med tjejer och var ute och festa och lite sånt där också. Så jag var väl inte den absolut mest seriösa eleven, om jag nu ska vara riktigt ärlig. Så var jag väl slarvad. Jag var bort de här 4 åren lite grann. Men det gick bra i alla fall. Och, jag började få jobb faktiskt. Efter jag hade gått 3 år där så började jag spela med lite blues och salsa musik. Till min klassiska lärares förtvivlan. För hans mål var ju att han skulle få in mig på någon musik eller på något symfoniorkester eller att man skulle bli någon fin solist eller något sånt där i klassisk musik då. Nej, jag började spela blues och salsa, sydamerikansk musik. Men jag gick kvar på skolan och sen kom lumpen. Så kom ju lumpen då och sökte jag in till arméns musikpluton.
Och det där kom in också. Som det hade legat nere i ett antal år. Så 1981 så startade de upp den här musikplutonen igen i Strängnäs. Och det var en väldans massa fina musiker som var med där första, nästan, jag tror nästan speciellt första året som de hade legat och väntat på. För då var det obligatorisk värnplikt på den tiden. Och då var det ju toppen att få göra värnplikten som musiker. Så en del var lite för, de hade blivit lite gamla, så det var en hop med väldigt bra musiker som samlades där i den här musikplutonen. Och det var ju helt suveränt att få träffa och skapa kontakter och utbyta olika idéer med kollegor. Och vi var två stycken plutoner. Den ena plutonen ryckte in på vårkanten. Där var inte jag med, utan jag ryckte in på sommaren. Och så hade vi gemensam sommar ihop. Och så på hösten gjorde vi, jag och min militära tjänstgöring, kan man säga då. Så de andra började med militärtjänstgöring och sen spelade vi ihop på sommaren. Och så, ja. Vad var vi? Vi var väl en 50 personer, tror jag, någonting sånt där. Ganska många. Och det var ju vansinnigt roligt. Vi bodde uppe i Stockholm och gjorde massa högvakter där och ibland var det jobbigt att gå upp för backen upp till slottet. Ibland gick det lätt, men ibland var det jobbigt. Men det var roligt. Och i och med det så fick jag kontakt med musiker i Stockholm. Och så fick jag göra lite spelningar där uppe. Jag började med ett storband som heter Mikael Råbergs storband, som var jättebra storband. Och en väldigt duktig orkesterledare, Mikael Råberg. Och tyckte det var jättekul, så jag pendlade ju med tåg hur många gånger som helst från Göteborg upp dit. Och fick mer och mer spelningar, och på den tiden så var det ganska så mycket tv-orkestrar också. Det var väldigt mycket mer än vad det är idag. Och även studionspelningar var mycket, mycket mer. Så det blev att jag var där uppe två gånger i veckan nästan. Så det blir ju nästan ohållbart att resa så mycket fram och tillbaka. Och jag bodde hos kompisar hela tiden också. Så då började jag hitta, fick jag söka upp en andrahandslägenhet, så jag flyttade upp till Stockholm. Ja, mitt första jobb i Stockholm var förresten med Mikael Rickfors. Nere, då skulle vi göra en tv-inspelning, en direktinspelning i Bremen. Och det var ju absolut de musikerna som man bara avkudade. Det var Per Lindvall på trummor, världens bästa trummis. Sam Bengtsson hette basisten och Leif Lindvall på trumpet och Johan Stengård saxofon. Och Urban Viborg hette trombonisten, jätteduktig. Ja, det var vi i alla fall supermusiker. För i mina ögon var det ju jättekul alltså. Så vi åkte tåg dit ner, nattåg, och det var också en upplevelse att åka nattåg på den tiden. För då var det restaurangvagnar, och när man kom in i Tyskland så hade de restaurangvagn i varje vagn på natten. Jättecool. Ja, så kom vi ner till Bremen i alla fall och in i studion, och så ska vi göra spelningen. Jag var ju hur nervös som helst. Och då kom vi på det att Leif, han, min trumpetkollega, han kunde slänga upp trumpeten i luften och snurra runt den, och så tog han tag. Så han var lite jonglör. Ja, perfekt. Och jag kunde snurra min trumpet så här. Det gör vi när vi kommer upp på scen. För Mikael Rickfors skulle börja med fyra låtar utan blås. Sen skulle vi då komma upp och förstärka det hela. Så då skulle vi komma överens om att jag skulle snurra min trumpet och han slänga upp sig. Ja, kom vi upp på scen och så jag snurrade iväg min trumpet, och det bara det, tyvärr, så hade jag inte satt fast munstycket tillräckligt hårt. Så när jag snurrade den trumpeten och så flög det rätt ut bland publiken. Och det var live, direktsändning i tysk tv. Och det var ju några hundra personer där inne. Ja visst, jag fick ju alltså, jag är ju på dö där. Fan, det här kommer ju, här har jag fått ett kanonspelning. Och så schabblar jag bort det utan att få ta en enda ton. Det kommer ju bli att jag kommer få svansa ner där och leta upp det här munstycket till slut. Ja, jag var ju...
Men som tur är så var det en som fick tag i munstycket i publiken. Så de forslade fram det till våran pianist. Och det var väl Peter Ljung som fick det. Ja. Han fick munstycket och fick levererat det till mig sen. Så jag hann få i munstycket precis. Så det gick. Jag klarade det som tur är. Med lätt chockskada i och för sig. Men ja, en rolig. En liten incident. Sen var det en fin middag efteråt där och det var väldigt trevligt. Ja, det var en riktig höjdargrej faktiskt. Vad har du lärt dig vad du ska ha trumpetmunstyckena i fortsättningen? De ska sitta fast, men inte för mycket för då får man inte loss det heller när man ska packa ner i väskan. Så det är roligt och sen så rullade det bara på. Jag fick vikariera med Björn Schiffs på Börsen. Hoppa in där och det var ju helt suveränt. 1980 eller var det 1986 kanske, jag vet, 5 Anska Winch hette den uppsättningen. Jättefantastisk show faktiskt. Och så spelade jag där och fick kontakt med Anders Berglund, dirigenten. Och så började jag, så fick jag bara rulla på. Det blev mer och mer jobb, så det och jättekul var det verkligen. Så det blir mindre och mindre tid i Göteborg. Väldigt fin erfarenhet där uppe, det får jag säga. Och spela i studio också. Men väldigt bra erfarenhet, för där måste du ju leverera någonting som ska ges ut. Tillräckligt bra så kommer du inte med. Så man måste ju. Det är ganska svårt, det kunde det vara faktiskt. Studio eller spela live liksom? Nej, det är egentligen inte. I studio kan du ta om. Ja. Om du spelar live så är det ju kört. Ja. Om du spelar fel, men i studio kan du ta om. Mm. Men ibland så kan det ju vara så svåra saker som de har skrivit som de vill att du ska spela. Att du nästan inte klarar av det. Så du kan sitta där och så kommer noterna in i en studio. Ja, gud, hur ska det här gå, tänker man. Det är bara kölsvart alltihopa. Det är så mycket noter så att, ja. Men man brukar reda ut det till slut i alla fall. Så kan det vara. De har ju betalt dyr tid i studio. Så man har en annan press på sig. Inte bara sin press från sig själv. Utan en press från en producent som har lagt ut en massa pengar på det här. Så då måste man ju leverera helt enkelt. Annars så får man ju inte några mer jobb. Så man noterna i förväg så man kan träna hemma? Nej, aldrig. Nej, det får man inte. Inte på den tiden i alla fall. Då var det pong, bam. Ibland satt de och skrev. När du kom dit, det var inte färdigskrivet. Och då skrev man för hand. Det var ju inte att man skrev i dator som man gör idag. Utan då var alla noter handskrivna. Innan man skickat ut dem. Ja. Så studiotiden blev minimal. Absolut. Men det kan ju också vara så att de har suttit där i studion. Och så dagen innan, till exempel om en blåsaktion ska komma då, dagen efter så kanske de, vi ändrar på låten där lite grann. Vi ändrar tonart till, de kan ju ändra, det kan ju vara mycket som ändras in i det sista innan. Så då kanske de noterna som de hade skickat ut till mig, de gillar det, de är fel helt enkelt. De gills inte längre. Men så var det, det var ju mycket, mycket, mycket. Nu har ju var och varannan person en liten fin studio hemma. Och det kostade inte sådär väldigt mycket att göra en skiva. Men då på den tiden var det ju väldigt dyrt. Det kostade ju
hundratusentals kronor, många hundratusen. Mm. Så det är roligt. Jag vet till och med innan min tid så bodde de i studion. De kunde bo i, de kunde ta med sovsäck. Så mycket jobb var det för i studion. Så de hann inte hem ens. Det är ganska så svårt är det. Ja, det gäller ju. Man vill ju gärna sätta sig in i vad kompositören då har tänkt sig också. Om hur man ska frasera noterna man får. De ska ju spelas noterna. Och man kan ju spela noter på olika vis. Så, men det listade man ut efter några minuter där, så man fick ju lite feedback från producenten också att spela den frasen lite kortare toner och kanske lite starkare och svagare i början och starkare, så att man tar bit för bit. Oftast gör man det. Jag tänker på de som spelar kammarorkestrar och konserthus och så vidare. De tränar ju hur länge som helst på ett stycke. Ja, det är en annan typ av musik. Ja, det är två olika typer av ja, det är det. Jag gör ju sånt också. Jag gör ju sådana jobb som man förbereder sig också för. Men om det är rena pop, nu är det popmusik också. Då är det oftast att man får noterna då när man är där. Men jag har spelat in med symfoniorkestrar också. Inspelningar, och det tas om och klistras och klipps väldigt mycket i den musiken också. Men de har ju förberett sig mycket längre innan, det har de ju gjort alltså. Men ja. Så. Det är nog. Ja, för mig så tycker jag ju det roligaste är att, just nu i alla fall, att få stå och spela solo själv med en härlig orkester. Ja, sjunga i trumpet kan man väl säga att jag tycker om att göra. Melodispel helt enkelt, det är väl det som jag gör mest. Men det är ju fantastiskt häftigt att få komma till en symfoniorkester också. Jag har ju lite kompisar som sitter i olika symfoniorkestrar. Och jag säger det, om det är någon gång som det är någon som inte är så svårt, om det är någon tredje trumpet som är ledig, så ring gärna mig, för jag vill gärna hoppa in. För att sitta där mitt i orkestern och så höra alla instrumenten, det är helt suveränt. Det är fantastiskt, är det verkligen. Ja. Ja, det kan jag. Det är nog det också som jag tycker om. Ja, och så känslan av att vara fri. Mer det tror jag. Det är ingen som bestämmer över den helt enkelt, utan jag får göra som jag vill. Tror jag. Jag har aldrig gillat att sitta instängd i trånga utrymmen och ja, gilla frihet och sådär. Så det kanske avspeglar sig där också då. Men sen kan det ju vara så här också. Nu är jag ute med någonting som heter Digelo och spelar. Där är vi ju 10 i orkestern och 10 som är artister. Och sen är det 20 killar bakom som är crew och stöttar och fixar alltihopa bakom. Där är man ju en hel gemenskap. Det är också vansinnigt roligt när man ofta så har man ju kanske inte känner varandra så väl, utan man bara har hejat på varandra innan. Och sen så när man träffas så märker man att den personen är ju väldigt trevlig. Det är jäkligt roligt också. Och göra sådana jobb. Då är man ändå ganska så låst. Där får du inte improvisera för så mycket. Men det är också väldigt roligt.
det är också det. Jag gillar att spela i grupp också. Det gör jag. Absolut. Man är en grupp och man tycker att vi har fått den här låten, nu har vi verkligen fått till den, och då kan det vara kul att gå ut och så leverera den, och så märker man att yes, det är satt bra det här och publiken gillar det, och det är också en härlig känsla. Vad hände efter professionella naturspelningarna i Stockholm? Ja, jag höll ju på så i 15 år. Jag spelade på massa teatrar också, och shower och slagfestivaler var jag med. Jag har varit med i 13 stycken. På den tiden när det var orkester var jag med. Nästan alla sedan 1988. Fram till 2000. Och då, jag började tröttna lite grann på det faktiskt. Och jag tänkte, är det så här som... Jag hade nästan de bästa jobben som man kunde få i den grenen. Eller den... som jag hade specialiserat mig på studio och lite sånt där. Så jag såg inte att jag kunde, det kunde liksom inte utvecklas mera. Så jag började få en viss liten lätt depression nästan faktiskt. Och tyckte helt plötsligt att Stockholm också, det gick så fort. Alla gick snabbt i tunnelbanan och allt tog en väldigt tid. Om man skulle till banken så fick man räkna med en timme, och skulle man dit så, ja. Och det var mycket människor runt omkring hela tiden. Så jag gick nog lite lätt in i väggen där faktiskt. Gjorde jag. Och ja, jag stod bara en stort svart töcken framför mig. Tyckte att allting blev jobbigt, och det blev jobbigt. Alla spelningar blev jobbiga. Från att ha varit jätteroliga. Så ja... Jag höll på där och harva i 2, 3, 4 år kanske med det. Sen träffade jag en tjej som bodde i Göteborg, som jag blev väldigt kär i. Och så jag blev så kär, så att då tänkte jag det. Nej, nu flyttar jag ner till Göteborg igen. Och så flyttade jag upp med henne. Och det kändes mycket ljusare allting på en gång. Det blev mycket lättare. Och då, det var faktiskt då jag började tänka på solokarriär. Det hade jag inte gjort upp i Stockholm. Så då tänkte jag det att... undrar om inte det var det här jag egentligen skulle vilja göra från början. Och som jag egentligen startade och spelade trumpeten. Och det kan man ju tänka nu när jag... Det var ju Arne Lambert som jag gillade. Och han var ju solist och spelade melodier och sådär. Så då började jag skriva mer musik, eller jag började skriva musik. Jag började faktiskt skriva musik i Stockholm efter jag hade träffat den här tjejen då. Och
fick jag lite uppdrag och märkte att det här tyckte jag var väldigt roligt. Och sen hade det bara runnit på, kan man säga. På svensk toppen. Hade jag det? Ja, men jag har läst fel på internet så. För du har haft någon låt där. Det finns en annan som heter Magnus Johansson. Ja, det är där jag har lite problem. Ja. Jag försöker... Han har nog legat på svensktoppen. Ja, jag har ju legat på svensktoppen med en låt som jag har skrivit och där jag spelar, men inte som artist. Jag tänker på den där I Love Europe skrev jag ju tillsammans med Tony Söderberg och Bling Forsman, Ingela. Och den kom ju på svensktoppen. Det är du som har den grannis-nominerade låten också, eller det är han som har den? Ja, det är han som har den. Okej. Ja. Det. Du måste skaffa ett bättre namn alltså. Nej, jag måste skaffa ett bättre namn. Ja, det är ett uselt namn. Som han inte behöver ihop dem. Nej. Och stackars honom då. Ja. Alltså. Han får massa trumpeterfrågor. Ja. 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 Men jag har däremot spelat på massa Grammys-galor och har gjort. Jajamensan. Det var på en Grammys-gala som jag fick kontakt med en kille som heter Billy Hale. Mm. Nere från Ängelholm. Som har hjälpt mig väldigt mycket här nere i Skåne. Där vi sitter nu. Och så jag är ofta nere och spelar i Skåne. Det har blivit väldigt mycket i Skåne. Och jag älskar att vara i Skåne. Så hade jag inte älskat Marstrand så mycket som jag bor i nu, så hade jag flyttat ner till Skåne. Eller vi. Skåne har också, det är en bra trumpettradition i Skåne. Det är många trumpetare. Arne Lambert flyttade ner och bodde i Skåne. Och så fanns det en trumpetare som heter Leif Uvemark som var väldigt stor på 60-talet och 70-talet som var jätteduktig. Som var stor han både internationellt och i Sverige. Sen finns det en klassisk trumpetare som är fantastisk som heter Håkan Hardenberger. Som bor i Skåne. Så jag tror att skåningarna kanske har lite lättare för att tycka om trumpeten än vad övriga Sverige, jag vet inte. Men man känner sig, det är populärt där nere med trumpet tror jag. Och väldigt cool musik också tycker jag. Väldigt mycket cool kommer från Skåne som kanske inte gör helt mainstream musik. Det är pop men det är ändå en lite djupare musikalisk och texter också tycker jag som kommer från Skåne. Men det är kanske bara jag som tycker det men jag... Ja. Danska frågor. Mm, det tror jag. Hur skiljer sig musikscenen från Göteborg och speciellt då från trumpetbranschen och Stockholm? Liksom är det stor skillnad där? Det är lite mer kniven på strupen i Stockholm. Det är det ju en... Det är väldigt, väldigt... De flesta, väldigt många bra musiker bor i Stockholm. Det är väldigt mycket musiker som inte är stockholmare från början som flyttar dit för att där finns ju de flesta jobben. Så det är ju en... Det är en väldig konkurrens. Det måste man ju erkänna att det är. Det är nog lite mera kompisbag som vi säger i Göteborg. Jag tror att om man klantar sig i Göteborg så behöver du nog inte åka, då är du nog kvar även nästa gång. Men kanske att det är lite tuffare i Stockholm att schabblar du till det där så kanske du inte... Kanske du tar jobbet nästa gång. Det är nog lite tuffare, det tror jag. Som frilansmusiker, om du ska spela till exempel på teater eller shower och sånt där, så finns det ju mycket, mycket mer utbud i Stockholm. Eller mycket mer jobb för dig. Det gör det. Det är väldigt trevligt. Jag måste ju säga att musiker är oftast ett väldigt trevligt släkte. Det är det. Så musiker som musiker, det är nästan alltid så är det kul att träffa, även om man inte känner varandra så kommer man väl överens ändå. Ja, det tror jag också. Jag tror att alla har kämpat på för att komma dit man är och man vet att man får massa törnar på vägen och motgångar och jag tror man blir ödmjuk på det också. Men det är nog bra att få lite motgångar och sådär också och kämpa och vinna över de här motgångarna och det är nog bra för självkänslan och i vidare karriären sen att man, det är bra att tåla lite för det får man ibland alltså. Lite,
man ska inte tåta allting för mycket, utan om man är, tänk om man är 17, 18, 20, 22, 20 år och så helt plötsligt så blir du absolut den mest populära som finns i hela världen, kan det vara, eller i Sverige. Och det går ju så fort från att vara ingen eller en som ingen vet vem det är till en som vet, alla vet vem det är. Det måste ju vara svårt. Om man är nästan ett barn, alltså det blir ju, det kan ju slå slint i huvudet på vem som helst faktiskt. Så det är nog inte, det är inte så dumt att ha gått i lite skolor och fått lite utbildning och spelat och eller, stått i garaget och sjungt och varit ute och spelat på spelningar. Och det tror jag är bra. Och speciellt lite äldre kyrkor är ju byggda för att prästen skulle höras i altaret. De är ju byggda så att hela kyrkan skulle höra hans. Thank you.
det fanns ju inget PA-anläggning på den tiden. Så det är jättekul att komma ut och spela kyrkor, verkligen. Det är det. Det är en ynnest. Det är det verkligen. Man lurar sig lite. Jag bor i en lägenhet. Så jag har ett rum i rummet kan man säga. Och i det rummet så har jag ljudisolerat det helt och även dämpat det, så det är inga reflektioner i det rummet. Det blir väldigt torrt, det känns nästan kusligt när man går in och stänger så det blir helt knäpptyst. Då har jag ett par hörlurar som är helt tätslutande. Hörlurar för trumslagare är det faktiskt. Som det blir totalt tyst när man sätter på sig dem. Och sen har jag mikrofon och kopplat till min studio. Och där lägger jag på kyrkoklang. Sen när jag spelar in i min mikrofon så låter det som om jag står i en kyrka och spelar. Eller du kan välja, du kan sova på ett konserthus eller du kan sova i en jazzlokal. Eller... Man kan fuska lite på det viset. Det är ju inte samma sak som att vara ute och spela live. Det är det ju inte riktigt, men det är helt okej. Det är det. Jag skulle helst vilja ha en stor kyrksal och kunna öva hela tiden, men det har jag inte. Så det funkar faktiskt, det gör det. Jag har faktiskt spelat 2 gånger, har varit i St. Paul's Cathedral i London och spelat. Det var mäktigt. Det var fantastiskt. Det tog aldrig slut. Tog den tom så bara du hörde den hur länge som helst. Nej, det är helt... Det är suveränt. Hur mycket så har du varit utomlands och spelat? Ja, jag har varit i England lite grann och spelat. Jag har varit i Tyskland och spelat ganska så mycket förr. Inte så mycket nu, men förr. Jag var nere och spelade med nordtyska radioorkestern. Vikarierade där nere. Sen har jag varit väldigt mycket i Danmark. Jag spelade 4 år med Totta Näslund. Och då var vi ofta och spelade i Danmark. Och jag spelade också med bluesbandet som heter Little Big Blues Band. Och vi var jättemycket i Danmark och spelade. Och Norge och Finland har varit mycket. Vad är det med jag missat? Italien var nere för ett litet tag sedan och spelade i... Ja. Men det var en privat spelning så det får... Men, ja. Jo, det blir... Jag reser ganska så mycket. Ja. Tänk om du ska önska dig någon. Är det blues eller jazz eller pop eller... Vad hamnar du någonstans som du ska välja? Och spela? Ja. Jag tycker ju att klassiska verk och poppa till dem lite grann. Jag kommer på det att oftast tenorer, operatenorer, ligger i samma läge som trumpeten, i alla fall i mitt läge. Så att jag kan i princip ta en tenorsångstämma och bara spela direkt på trumpeten. Så blir det väldigt, låter det i bra läge, om man säger så. Trumpeten, det tycker jag är kul. Jag tycker det är kul att spela Nessun Dorma till exempel, Puccini och Gudfadern. Och, ja, vackra melodier är väl min... just nu favorit. Annars är det väldigt roligt att stå och spela blues också. Det tycker jag, men ja, nu är det i alla fall. Jazz älskar jag också. Och speciellt lite coolare jazz, lite mera inte sån här jätte snabb jazz utan lite mera soft, Chet Baker och så där, tycker jag. Det gillar jag skarpt. Lite äldre jazz helt enkelt faktiskt. Som trivare att hålla på med det här. Mm, det är lustigt att du frågar den frågan för att det finns en musiker som är väldigt, väldigt rolig i Göteborg. Som heter Per Hovensjö. Han har olika teser, olika teorier. Och då frågade han, vi brukar spela ihop. Och han är jätterolig, det är en väldigt rolig kille. Och då sa han det att ja, om du får välja varför du spelar, är det, en är pengar, en är för att du får publikens uppskattning och det sista, vad var nu det? Och det att du bara tycker det är kul att spela helt enkelt eller någonting. Och då måste man svara så ärligt som möjligt och dela upp till procent. I grund och botten så gör jag ju det bara för att jag älskar att göra det. Sen är det klart, man,
man ska inte sticka under stol med att pengar har en viss inverkan också. Det har det ju alltså. Men i det stora hela så är det ju en väldigt häftig känsla om du känner att du har, om du har övat mycket på det du ska göra och kommer ut och spelar och det är en fin publik och du får standing ovation och du känner dig, det är ju en, det är mäktigt, det är en häftig upplevelse som jag egentligen önskar att alla skulle få uppleva någon gång. För man mår så fantastiskt bra då faktiskt. Det är ju liksom en eufori, vad vet jag inte. Och det bara sprutar endorfiner i kroppen. Och det är ju det. I grund och botten är det ju det, absolut. Men när man går riktigt så, ja, man går ju inte upp och ställer sig här. Nu gör jag ju det som jobb, så det är inte off. Det är väldigt många som ringer och frågar om jag vill komma och spela en trudelutt, som de brukar säga. Det gör jag inte så ofta längre faktiskt, för i så fall så får jag spela trudelutter hela mitt liv. Och då blir man mer som en utställningsobjekt som bara, så det jag har väldigt svårt att ta betalt, har jag haft. Men man måste, det är också en drivkraft du måste ha för att, hoppas jag förklarar mig rätt nu, men så det är väl därför man har manager också. För oftast tror jag konstnärer generellt är rätt så kassa på liksom, ja, jag kommer väl då, ge mig 500 spänn så kommer jag att spela lite grann. Men det kan man inte göra, för då sänker man sig själv till slut. Det nästa intressanta var de hade ställt då. Vad vill du bli känd? Men då kanske de vill bli kända bara för att de ser att de som är kända, de får uppskattning och de blir hyllade och det är då, ja. Du får ta bort alla de andra liksom, de får du inte, du får bara en sak kvar. Ja. Då, ja, det, då är det de få gångerna som man verkligen kommer i trans, kan man nästan säga, när man spelar. Det är inte så vanligt, inte jätteofta som det händer, men ja, när det händer någon gång då och då, så är det en sån, det är en sån drivkraft, för det är så fruktansvärt häftigt när man bara kan, man känner att man kan göra precis vad som helst, man är i toppform, man känner att det går hur lätt som helst att spela på trumpet, som egentligen är ett ganska jobbigt instrument, men det är bara, allt bara öppnar upp och det är bara, du, vad du än gör så blir det bra, och de gångerna är suveräna. Det är det man strävar efter, i alla fall jag, och det är väl den allra största drivkraften, det är det. Absolut. Det är rätt så härligt att bli uppskattad också. Det ska jag inte sticka under stol med att jag tycker. Men det finns också en nackdel med att bli känd faktiskt. För att du får mycket mindre privatliv. Helt plötsligt nu där jag bor så måste jag... Jag undrar om inte jag ska sätta upp en gardin för det fönstret, för det börjar stå lite för mycket folk bara som går, står och råstirar in. Det kan vara lite jobbigt om man går där inne i kalsongerna. Ja, jag bor på markplan, så du förstår. Sådana, det kommer många nackdelar också med och när man blir känd. Nu är inte jag så väldigt känd, men jag märker av det lite grann redan. Så det finns både för- och nackdelar. Spårvagnen i Göteborg när du ska någonstans, för alla ska prata med dig. Ja, absolut. Jag går till affären hemma. Jag bor ju i ett ganska så litet samhälle. Det kan ta allt ifrån, fast det tar aldrig, nästan aldrig kan gå så fram och tillbaks. Men det är trevligt också. Det tycker jag är ganska trevligt. Så man går där och tjötar lite grann då. Jag har inte svårt för att tjata, det har jag ju inte alls. Jag är ganska så lätt för att prata. Så. Dagar, man har lite på. Ja, absolut. Inte har lust att tjata sig. Nej, då tar jag cykeln. Ja, okay. Ja, så när de ser mig cykla och vet. Nej. Det har inte kul. Ja. Så är det ju mycket bra för det. Nej, inte bara det. Absolut. Nej, det är det inte. Det tror jag absolut inte de gör. Nej, det gör de inte, för de har ingen aning om hur det är. Man kan
var väldigt pressad. Absolut. Jag spelar ju med väldigt som är väldigt väldigt kända. Och jag märker ju på dem som de kan få gå omvägar för att de orkar inte helt enkelt med efter en spelning och kanske man är trött och för att slippa träffa folk och det är då allt gör blir ju synat. Så det är definitivt inte bara fördelar, det är det inte. Man blir utbränd och så. Förut spelade jag golf ganska så mycket. Det tyckte jag också var fantastiskt att komma ut på golfbanan bara och gå på och bara tänka på det. Men nu bor jag vid vattnet och jag älskar havet. Vi har alltid varit ute på havet sedan jag var barn med mamma och pappa. Och så jag har två snipor. En snipa som man kan sova över i och en öppen snipa som man kan tuffa omkring med. Och sådär. Det är fantastiskt. Det är, så fort jag sätter mig i snipan och kommer ut då bara allt annat försvinner. Det är det bästa för mig just nu. Då är det ingen, då är jag verkligen själv på. Eller med dem som är med mig då. Eller som jag är med. Annars så tror jag man får passa sig. Man får verkligen, jag har ju bränt ut mig en gång. Så jag vet ju hur det känns. Det var inte roligt. Och jag vet hur den känslan var. Innan jag gick in i väggen. Så jag passade mig ganska så noga. Tror jag. Men vad vet jag. Det kanske kommer igen. Varför tror du vad som gjorde att vi gick in i väggen? Jag tror att jag inte tyckte det var roligt att jobba. Jag tyckte inte det var så kul att spela trumpet längre. Och jag hade så väldigt mycket jobb. Så det blev ju mest tråkigt hela dagarna för mig. Det blev bara... inte glädje utan det blev ett ännu ett problem att komma över mera. Och då till slut så sprack det bara till en dag. Nej, ja, det har jag ju lärt mig också med tiden. Det är väldigt viktigt att man sover. Jag måste sova mina 8 timmar. Ja, 7-6 klarar man också någon dag så, men jag behöver så mycket sömn. Absolut, och ju mer jag jobbar desto mer som behöver jag. Och mat. Förr slarvade jag ganska mycket med maten. Det gör jag inte längre. Utan jag försöker äta regelbundet och äta bra mat också. Absolut, det är viktigt. Det är jätteviktigt för mig. För det är lättare att bli utbränd om du bara sitter och dricker kaffe hela tiden, tror jag. Att man inte får i sig vitaminer och man blir så hyperspeedad till slut. Och man kan ju vara hur glad som helst, men till slut så säger ju kroppen till att det här kanske inte är så bra egentligen. Då slår den väl till någon nödbroms någonstans bara för att man ska överleva. Så jag kan förstå att man kan bli utbränd även om man tycker att det är jättekul. För då glömmer du kanske av att sova och äta och sådana livsnödvändiga saker som man måste göra. Man är ju trots allt en människa. Man måste nog ta hand om sig lite grann också. Jag fick i det som uppgift att sitta och titta på ett träd i en timme. Ska göra vilket träd som helst. Bara sitta och titta på. Titta på löven. Bara titta. Eller på, om det nu inte var löv, så titta på grenarna. Hur de rör sig i vinden lite grann. Och det tyckte jag ju var så fruktansvärt svårt att sitta och göra det i en timme. Det bara kröp hela kroppen. Men det är väl ett bevis på att det var bra för mig att göra det helt enkelt. Jag var väl uppe i varv också. The old hometown looks the same as I stepped out from the train, and there to meet me is my mama and my papa. Down the road I go, and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good
green, green grass of home. Yes, they'll all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. It's good to touch the green, green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And there that old, old tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, they'll all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. Yes, it's good to touch the green, green grass of home. The green, green grass of home. Då stannar man kvar liksom och håller sig kvar där. Och det måste ju få erbjuda någon massa annat som inte kanske handlar riktigt om trumpeten och ligger i nät. Jag har inte fått så mycket sådana erbjudanden faktiskt. Det har jag inte fått. Det är svårt att svara på, tycker jag faktiskt. Det kan nog vara lite, om man nu brinner för musiken och verkligen, verkligen brinner för den, men så vill någon då att du ska vara typ programledare eller någonting sånt där, så kan det kanske vara lite svårt. Och gå, om man, sen så kanske man tröttnar av att vara programledare. Man inser att det kanske inte var det jag ville göra egentligen. Allt får ju en konsekvens man gör. Så att det kan ju gå bra att gå tillbaka. Men det kan också kanske inte vara så lätt. Vad är det som gör att du kan bevara det här fokuset liksom? Ja, det får jag ju tacka min kära flickvän för också. Verkligen, hon har verkligen sätter igenom mig och vad jag egentligen vill göra. Och musikval är också svårt. Så där, ska man bli för kommersiell eller ska man verkligen man får gå på sin, jag går på min magkänsla och vad jag tycker om själv, helt enkelt vad jag gillar och spela och lyssna på. Ja, det var en klurig fråga.
man blir ju, jag tror så, lite grann så här att man hela tiden blir, hela tiden kommer det impulser, man blir lite sidetrackad. Det blir man faktiskt. Jag bara, jag tror att man ska nog, man ska ha ett mål vad man vill bli, om man nu vill bli någonting, så får man ju sträva efter det målet. Sen finns det många vägar att gå till det målet, och ja, mitt mål då, det är ju att jag vill ju leva på att kunna spela vackra eller fina det jag gör nu på trummor, eller ja, spela solo på min trumpet. Och ibland så kommer det kanske förfrågningar om att man ska spela på någon spelning som den driver inte framåt egentligen. Men då kommer ju öppenheten in på pengar också. Återigen där. Ja. Och det är inte många, men det är, ibland händer det. Att man tar jobb som man efteråt ångrar att man tog. För när man stod där och spelade så led man bara. Det var inte alls det så roligt som man vill att det ska vara. Det är väl en sak. Och sen så... kunna säga nej är ju bra att kunna göra. Men verkligen försöka känna efter vad man vill. Men det kan ta tid också. Tror det har tagit tid för mig. Så just nu strävar jag efter det. Och då till exempel när man köper prylar. Jag har en liten studio hemma också. Och då tänkte jag ska köpa prylar för att kunna mixa och göra mina produktioner. Ja, det vill jag gärna göra. Men jag insåg att det är jag inte riktigt tillräckligt bra för. Det finns sådana som är mycket bättre på att mixa och grejer och hålla på. Nej, så jag har satsat på att göra. Nu har jag en väldigt, väldigt bra studio för en kanal bara. Så jag har en väldigt bra mikrofon, jag har hela den kedjan, så det låter jättebra, fast bara en kanal. Det är ju en liten sak som jag då har valt att investera en del pengar i det då istället. Kunde jag ju investera till andra prylar som hade varit bättre för mixning, så det var väl det jag är ganska nöjd med att jag har gjort. Jag övar, och sen när jag övar så övar jag på de sakerna jag ska spela. Jag övar inte på så mycket annat än jag värmer upp och gör lite grundläggande muskelövningar och sådär, men jag försöker fokusera på övningen så att jag övar det de sakerna som man ska spela. Man gör de sakerna som man vill göra, och så får man hoppas att de jobben kommer. Och för mig har det funkat så, jag har fått mer och mer jobb. Och hur mycket övar du på när du är ute och spela? Jag övar ganska så mycket faktiskt. Jag brukar äta frukost ganska så sent. Och efter det så brukar jag öva några timmar kanske. Det är perfekt efter frukost, då är man klar hjärnan och det är helt underbart. Och det blir som nästan som en drog. Så om jag inte får öva så mår jag nästan dåligt. Och det är nog lite meditation också, kan jag tänka mig, att det är, man står där och övar och ja, det är härligt om man övar lite grann. Det har jag fått lära mig också, att man, i alla fall på trumpet, man ska inte öva för länge åt gången, utan det är bättre att öva korta, inte för långa pass, många gånger. Så jag brukar öva kanske, och sen så går jag ut ur mitt bås där och tar en kopp kaffe och så där, och sen går jag in och övar igen och så, ja, så är jag på så i några timmar. Sen gör jag lite andra saker under dagen då, de sakerna man måste göra, ja, som alla betala räkningar och gå och handla och greja. Sen har jag så övar jag på kvällen, och sen det sista jag gör, sätter mig framför tvn. Då har jag en sordin som man kan sätta in här i klockstycket. Då hörs det nästan ingenting. Då kan du öva. Så jag älskar ju till exempel nu när det varit fotbolls-VM. Det är perfekt. Det är perfekt att öva till. I med sordinen och så sätter du dig. För att du följer ju med ändå. Du ser vad som händer. Och så sitter jag och övar. Det blir ju mer en muskelträning då.
Det är perfekt. Det är jättebra. Och så när man där gör mål så kan man spela lite extra festliga saker då. Fram på vägen, jag känner sommar i mitt hår. En fågel på en gren kvittrar glatt i dur. Allting känns så bra, vad jag är glad. Ja, nu kan jag se mitt utgångsmål. Ett mörkblått hav som väntar på min kropp. Tager mig ett dopp. Vattnet är så varmt. Allting känns så bra, var jag är glad. Sen tar jag fram en filt och vilar mig en stund. Njuter så, spretar med mina tår. Och plötsligt får jag syn på en cykel bredvid min. Och där står du och säger hej. Sa hon och kom fram till mig. Hon låg och hennes cykel var så fin. Vi satte oss sen ner. Kaffe du min korv. Drack en kopp och sa vad vi har det bra. My sugar pie. Som du ja, skulle ha med. Ja. Vi ska lite roliga historier också. Jag kan ju berätta lite om en... Ja, är den en gång? Ja, är den igång. Ja, bra. Jo, jag kan ju berätta om... jag har gjort några skivor. Jag vet inte hur många det är nu, men 7, 8, 9 stycken. Jag vet inte exakt, men något sånt. Min första skiva jag gjorde, det var en julskiva. Och den betalade jag själv för att göra. Och jag hade en kompis som var producent, så jag fick ett special prize. Och han hjälpte mig, Tommy Hansson hette han. Bodde i Vänersborg, jätteduktig. Och i vilket fall som helst, vi spelade in skivan och den började bli klar. Vi gjorde detta på vårkanten. Och så var det dags att ta fotografiet för skivan. Och på den tiden så var det LP-skivor. Det var så länge sedan, 1986 var det. Och jag hade låtit sig upp en röd kostym. Och det, ja, budgeten sprack fullständigt i alla fall. Så jag hade inga pengar kvar till att hyra in en riktigt bra fotograf. Och på den tiden var det inte heller att man kunde ta bilder och, som man gör idag. Utan då var det mer än en riktig film och sånt där. Ja, så jag gick till Tommy och sa att ja, tyvärr, pengarna bara tar slut. Och vi har inte tagit bilden ännu och gjort layout och allt sånt där. Känner du någon bra fotograf? Ja, jag får fundera lite grann på det, sa han. Sen kom han dagen efter och sa, du, jag tror jag har knäckt nöten faktiskt. Jag har en lösning på det. För att jag känner en av de absolut bästa fotograferna i hela världen. Jas, gör du? Ja, visst, han är gift med min mamma. Oj, ja, men det är ju fantastiskt att du kom på det. Nej, jag kommer inte på det bara. Det är därför att han är specialist på att fotografera bakterier. Ja. Jag är ju ganska lite helt liten, men det är klart, men det stämmer. Men det vilket fanns med, han var ju inte bara, han var ju duktig att fotografera annat också, men han ja, perfekt så. Han jobbade på Uddevalla lasarett som jobbade med att fotografera bakterier där. Ja, men perfekt. Ja, men vi får inte, honom tar vi. Jajamensan. Ja, han är duktig, han är kanon. Så i alla fall, vi bestämde en dag som jag skulle komma dit till Uddevalla lasarett. Han hade riggat upp där uppe då. En vit bakgrund och så skulle vi klippa in olika, ja, du kan ju se omslaget sen, det är väldigt härligt. Finns faktiskt, det ett av de fulaste omslagen som någonsin har gjorts. Ligger på nätet, det är en väldigt rolig läsning där.
är så dåligt. Det är lite pixlar så här. Det var på den tiden. Det blev inte riktigt raka sträck och så här. Ja, det är helt underbart. Men på den tiden var det ju high-tech. Som tyckte vi var jättecool. Ja, skitsamma. I alla fall så kom den här dagen när jag skulle ta det här kortet. Och det var en försommarkväll. Det var fantastiskt fint väder ute och fåglarna kvittrade. Och det var jättefint. Och då hade jag mitt trumpet. Då satt mönstycket fast. Jag fick inte ut mönstycket för att packa ner det i väskan. Så det satt fast. Så jag fick ta trumpeten i handen. Och så hade jag satt på mig den röda kostymen. Och tagit med mig lite julglitter och lite julkulor och sånt där. Och så satte jag med bilen från Vänersborg och åkte till Uddevalla. Vi hade bestämt att jag skulle komma dit klockan 8 på kvällen. Hopp. Kommer dig, kör upp på huvudentrén där. Då var det stängt den vägen. Kom inte in där. Nej, vad fasken ska jag göra nu då? Det fanns ju inga mobiltelefoner på den tiden. Så jag åker ner till akutintaget. Så runt där och så ner och så in till akutintaget. Och det var ett bra drag där inne. Det var, skolan hade slutat, så det var massa barn inne med fotbollsskador. Och, ja. Så kommer jag in där i alla fall, gående i min röda kostym. Med trumpeten i ena handen och julglitter i den andra. Tror ju syn på en sjuksyster. Hon kommer fram till mig och undrar vad jag är för en tokig. Nej, sa du, det är inte alls oroligt. Jag ska bara upp till bakteriologiska avdelningen och ta ett fotografi. Det är inget konstigt med det. Ja, hon trodde att jag var helt knäpp i alla fall. Så de släppte inte in mig där heller. Men så han fick komma ner, fotografen, och hämta mig. Och så kom jag upp där och så tog vi bilden och ja, på den vägen ner. Ja, väldigt roligt faktiskt. De trodde jag var, du vet, helt knäpp. Så ni som ser det här nu får ju gå in och googla på hemska skivomslag, så kommer ni hitta det här skivomslaget. Jag såg det med röd syn där. Väldigt, väldigt roligt. Det ska vi hitta. Ja, det får ni hitta. Jag klickar in det sen så det kommer i filmen. Ja, det får du göra. När du pratar. Ja, det är bra. Det gör kul. Ja, en annan rolig grej var ju att Tjernobyl sprang i luften då. Och min skiva hette En strålande jul. Det hade vi inte tänkt på, tyvärr. Ja, var kan man följa dig och hitta dig på nätet? Vad är bäst om man vill veta mer om uppträd och sådana grejer? Vad hittar man dig? Ja, jag har en hemsida / webbshop som heter magnusjohansson.info. Det är Magnus Johansson i ett ord. Där kan man hitta mig. Finns på Facebook. Det är väl de två ställena. Där kan man ju få kontakt med mig i alla fall. Där hittar man din musik och sådana grejer. Ja, det gör man. Man hittar på webbshoppen där, så hittar man den musiken som jag har givit ut nu själv. Efter att ha blivit min egen, om man nu säger så. Jag har startat ett eget skivbolag och förlag. För nu i de här dessa tider så får man inte så mycket pengar om man är artist på klicken gentemot vad skivbolagen får. De får mycket mer pengar på det. Så det tänkte jag att jag skulle starta ett skivbolag. Sen tycker jag det är roligt att ha ett eget skivbolag. Nu kan jag verkligen bestämma allting själv och vad jag vill spela. Men det är både och där. Det är dels också för att man ska få lite pengar för sin musik som man spelar in. Och jag kan inte styra om man har ett skivkontrakt med något stort skivbolag, har jag förstått. Ja, du kan vara väldigt styrd kan det vara. För oftast är det ju slutändan är det ju skivbolaget som bestämmer om det ska ges ut eller inte. Ja, det var tanken som slog mig nu i och med att om du är smal och nischad så kan du kan ju bara ge ut kanske en skiva i det landet där du bor. Du får absolut inte förmodligen inte ge ut någon skiva på så många olika ställen till i hela världen. Ja, det kan man vara. Ja. Lyssna på din musik då. Ja, precis. Då kan du ju få precis tips ifrån andra
som de pratar med på nätet då. Nej. Men det märker jag. Jag har fått folk som har kontaktat mig på Facebook som är från hela världen. Trumpeter och sånt där. Så att det fungerar ju faktiskt så. Det gör det. Då kommer vi till nästa programpunkt som är: vem vill du passa vidare intervjun till och vem är du nyfiken på som du vill att vi ska intervjua framöver? Har du någon... Ja, vem skulle det kunna vara? Vem skulle det kunna vara? Det är många namn som ringar nu i huvudet, men... Det brukar vara det, va? Ja, alla var, vad ska jag säga. Ja, då skulle jag vilja att ni intervjuar en som heter Jonathan Harris i London, som är en ung, säger jag, men han är 30 år nu. Det är min systerson är det, som har kämpat i hur många år som helst med musik. Och nu har han signat upp sig för Universal i England. Och han har skrivit, han har gjort några bra hits. Han är fantastiskt duktig musiker. Han är grym trummis. Och sen är han en hacker också. Han är, jag är ganska så bra på att sitta och fixa med datorn och göra musik. Men... när han kommer och gör, jag vet inte hur han gör det, men han är så fantastiskt mycket bättre än vad jag är på det. Och få fram ljud ur en databurk så att det låter riktigt, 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 riktigt bra. Det skulle vara lite intressant att fråga honom hur han gör för att göra det. Plus att jag vet att han har gått en väldigt lång väg för att komma dit han är idag. Och jag tror att den vägen dit skulle vara rätt så kul att få höra hur han har kommit dit för allmänheten. För jag vet att han har verkligen kämpat. Han har haft, ja, det är i London. Det är en tuff stad och det är ju ingen direkt lyx kan man säga om man nu kämpar från botten upp. Så det hade varit kul att höra på en story om hans liv. Jonathan Harris, säger jag då, i England. Och frågan var här, han får bra musik i honom. Jag tror. Ja, det är en fråga du definitivt ska ställa till honom. Den vill du ha svar på. Den vill jag ha svar på, just det. Hur gör du, just det. Ja, den vill jag ha svar på. Det varit sjöman, eller helst då vi är med, att jag gillar att styra och ställa, det gör jag faktiskt, men sjökapten skulle jag gärna, det är en dröm, sjökapten, åka runt på de alla stora haven och ja, jag ser också när jag står på natten och man ser det mörkt uppe där man ser bara lite svagt och så ser man vattnet och sånt. Det är något som jag fascinerar med, havet. Ja, sjöman hade jag nog blivit, det tror jag faktiskt. Bland Göteborg, ja. Fast du är lite sjökapten nu. Jag är lite sjökapten. Med två egna båtar. Ja visst, jag är ju rederi. Ja.
Jag har faktum är att ibland så har Bahamas, men England, engelska flaggar åker upp ibland när jag har fint besök i båten. Kristina, och ja. Kristina, nu har du varit lika bra och framgångsrik som du. Har du något tips på vad man ska göra för att bli det där? Du har varit indel i Singapore. Ja, man kan sätta upp små delmål för att göra det för tufft för sig. Men i grund och botten så handlar det om att man ska öva. Tyvärr, Kristina, så finns det inte så många genvägar. Jag övade inte speciellt mycket när jag var mindre. Men då gick det långsamt också. Sen fick jag tips om en bra lärare som inspirerade mig väldigt mycket. Han heter Bo Nilsson och är en klassisk lärare, men han är väldigt, väldigt bra på att lära ut ambitur och så här. Trumpet är ju väldigt muskulärt. För lungorna i sig är ju ingen muskel, utan det är allt diafragman och paketet runt om som trycker ut luften. Så det är därför vi trumpetare ofta får lite mage och så här, och även sångare. För att man, det är muskler där och det är massa muskler här som ska koordineras. Och då måste man träna det lite grann. Men man kan till exempel göra så att första månaden kanske man övar 5 minuter eller 10 minuter. Och då kan man sätta sin äggklocka eller sätta sin en timer helt enkelt. Och så övar du i 10 minuter. Om du nu inte har övat. Du övar lite mer än vad du brukar göra, kan man säga. Så du plötsligt på med 5 minuter bara. Och så övar du de 10 minuter eller 15 minuter i en månad. Så kanske du lägger på 5 minuter till nästa månad. Och sådär. Och då tror jag att då kommer man nog tycka att det blir mycket roligare, för att när du övar så blir det mycket lättare att spela på trumpeten. Eller vad man gör, och då kommer du få en kick utav det. Och inse att det är faktiskt ganska så kul att öva. Så ja, små delmål är väldigt bra tips. Och göra det varje dag. Ulla, vad har du för favoritmat? Favoritmat? Ja. Alltså om jag skulle generellt säga någonting så skulle jag säga japansk mat. Det älskar jag. Jag skulle kunna säga italiensk också. Men jag säger japansk. Ja, japansk mat. Om jag skulle vara på en öde och få bara en mat så nog. Japansk är ju ofta lite renare råvaror, kan man säga. Det är inte så. Det är sushi, fin sushi, fantastisk. Helt underbart. Och sen gillar de här olika grytorna de har också i Japan, som är jättegoda. Jag vet inte, sukiyaki säger de att inte det kom från Japan, men det tycker jag är fantastiskt gott. Om det är någon som ser klippet så de kan ringa dig sen och säga att ja, men vi kan erbjuda dig det här du önskar. Okej. Okay. Ja, då ska jag önska mig. Gör du bra reklam för dig, vad du vill. Ja. Vad du har på mål. Jag skulle vilja åka runt och spela på olika konserthus i världen. Det är min högsta önskan just nu. För alla konserthuschefer kan ringa alltså. Ja, de får gärna ringa. För det är något speciellt. För att det släcks ner i konserthus, då blir det mörkt i salongen. Och vitt ljus bara. Och tyst publik. Man får verkligen. Ja, spelar man bra där. Det tror jag är en fantastisk kick. Och ofta är det jättefin klang i konserthus också, så det är ju, ja. Det är en härlig dröm. Då får vi hoppas på några som hör av sig. Ja, jag har spelat på några konserthus, jag vet hur gött det är. Men får gärna ringa. Thank you.
kan ju berätta det att trumpeten är gjord av mässing, kan jag säga. Det är därför det heter brass instrument. Och brass betyder ju mässing på engelska. Och nu har de kommit på att det kanske inte var så bra, för de har byggt trumpeterna för bra helt enkelt. De har använt för fin mässing. För de gamla trumpeterna är ofta väldigt, väldigt bra. Och en del säger att ja, det betyder att, eller de tror också det, att mässingen var lite mer skit i den, om man säger så. Och att det var det som gjorde att de lät lite bättre. Att kanske det mässingen nu i dagens läge är för ren och fin. Trumpeten har tre ventiler. Och den är uppbyggd på det här naturtonet, kan man säga. Det finns, nu sitter vi här på ett hotell, men jag kan ju spela lite svagt. Om man inte trycker ner någon knapp här nu, så blir det. Ja, jag får inte ton här. Tryckte jag ner någon knapp här. Det betyder att då går luften genom det röret där. Så, genom här. Ett rör där och ett rör där. Och så ut. Rätt ut här. Då går den inte genom de här böjarna som är här. För om man trycker ner den ventilen, andra ventilen. Då går det så. Och så kommer det här fram. Och då går det ner. Men så tar det den lilla vägen också. Och den lilla grejen, det betyder en halv ton. Så man spelar samma sak som jag gjorde nu och trycker ner den ventilen, så kommer ni märka att då går den en halv ton ner. Ja, det var inte speciellt bra spelat. Och så trycker man ner den ventilen. Det betyder att det är en hel ton. Så det röret är dubbelt så långt som det är. Då blir det en hel ton lägen ner. Och den ventilen där, den tredje ventilen, då går det genom det röret. Det är en och en halv ton. Då blir det en och en halv ton lägre då. Sen kombinerar man ihop de här olika, man kan de två samtidigt och alla tre samtidigt då. Och på det viset så får man skalans alla toner. Så det kan man säga. Från början så hade trumpeten ingen ventil, utan det var det jakthorn mer eller mindre som, och man fick byta trumpeter om man skulle byta tonart eller byta rör. Och, det var militär, det har inga knappar. Nej, det kallas för naturtrumpet, kan man säga. Eller horn. Ja, du kan bara spela den här naturtonerna. Okay. Det är därför alla de... Ja, det är luften. Ja. Nej, ju fortare luften går, alltså... ju mer luft du blåser och du stänger till där, desto högre ton blir det. Nej. Ja. Så det är så högre ton? Mm, och då har du de här naturtonerna. Det är de tonerna man har att röra sig med. Hela hotellet. Så dags att gå upp. Ja, nu är det dags att gå upp. Tack, klockan är 12 på natten. Ja, sorry. Nej, ja. Ja, du ska bara veta vilken var klockan är nu egentligen. Ja. Nu har... Vi ser 10 år, jag och min tid. Ja, det får vi göra. Ja. Ja, då är vi mer eller mindre beslutet nästan. Ja, så, vad synd. Ja, vad trevligt. Ja, vad trevligt, ja. Så jag säger tack så mycket för att ni skrev ut. Skulle träffa dig och höra om ditt instrument och dig. Och... Mm. Tack så mycket. You never want to miss the latest and newest upcoming video interviews on ChristianSchon.com. Then immediately subscribe here and follow us in our different media channels on ChristianSchon.com.